Matematik grundläggande, delkurs 3, sidan 188. Uppgift 105. Skriv talen i procentform. Jag flyttar på den här kommatecken 2 steg till höger eftersom det är procent. Så. Och så läser jag det som finns här. Det finns bara 9. Betyder det är 9%. Sen flyttar jag på kommatecken 2 steg. Här är 1 steg. Jag måste själv lägga en nolla här så att det blir steg. Kommatecken kommer hit. Sen går jag och läser hur mycket? 90%. Här flyttar jag på kommatecken hit. Då blir det 19. Så 19%. Och här flyttar jag hit. Då blir det 19,5%. Så det här kanske är lite enklare sätt att ta fram hur många procent när det är decimaler. Nu är det upp till mig att använda miniräknare. Igen, hur många procent? 7 av 16. Det är bara 7 av 16. Går jag till miniräknaren och skriver resultatet. Men jag ska omvandla eller avrunda till heltal, hela procent. 7 delar med 16 så gör jag. Och om jag ska avrunda till hela då blir det 44%. 44%. B. 28 delar med 470. Samma sak. Jag delar 28 med 470 med miniräknaren. Lika med 0,06 gånger 100. Då är det 6%. Men jag behöver inte multiplicera med 100. På en gång kan jag se genom att flytta på kommatecken till höger 2 steg. Men om jag har miniräknare så kan jag använda mig av miniräknaren. Nu kommer vi till 107. Hur många procent av rektangelns area är turkos? Turkos är den här färgen. Och när man ser hur många procent betyder av hela den här hela arean. Men jag måste ta fram area. Så jag tar fram area för den turkosa. Och arean är 4 gånger 4. Eftersom area för kvadrat är den här sidan gånger den här sidan. Eller den här sidan gånger sig själv. Eftersom alla sidor är 4 när det är kvadrat. Då tar jag fram arean först. För det turkosa. Då skriver jag 4. Eller skriver jag area lika med 4 gånger 4 och det är 16 kvadratcentimeter. Så. Sen tar jag arean för hela den här arean tar jag fram hela. Det är en rektangel och arean för rektangel är den här sidan som är basen gånger höjden. Betyder 9 gånger nummer 6. Så arean för hela är 9 gånger 6 och det är lika med 54 kvadratcentimeter även här. Nu när de vill att jag ska ta fram hur många procent av rektangelns area är turkos betyder att jag måste ta den här arean är hela och den här är del. Hela tiden tar jag delar med hel och
lika med, jag går till miniräknaren. 16 delar med 54 lika med 0,3 betyder gånger 100 betyder 30%. 30%. 1099 resenärer betyder folk som reser fick en fråga om de tyckte att man skulle få ringa i mobiltelefoner ombord på flygplanen. Så 517 av de här så ja. Deras svar var ja. 498 de svarade nej. Och resten betyder de andra svarade att det inte spelade någon roll. Men vi vet inte hur många de är, resten. Men vi vet att det fanns 3 svar. Ja, nej, spelar inte roll. Nu frågan, hur många procent svarade att det inte spelar roll? Så de frågar inte efter de som sa ja, inte nej, bara resten. Så nu vet jag inte hur många som är resten, men jag kan ta reda på. Eftersom jag vet att det finns 3 grupper. Så här, en grupp och en annan grupp och en annan grupp. Så. Och här är jag. Och här är spelar inte roll. Spelar inte roll. De som spelar inte roll, resten, jag vet inte hur många. Men de andra vet jag. Jag var 517. Och nej-sidan var hur många? 498. 498. Tillsammans alla är 1099. Så 500 när jag tar 498 och addera betyder plus 517 plus S som jag inte vet hur mycket måste vara lika med 1099. För att veta hur mycket de som så spelar inte roll, då adderar jag de här plus och sen tar jag det här minus svaret. Så först adderar jag de här 2. 4, 9, 8 plus 5, 17. Så. 8 plus 7 lika med 15. 5 här, 1 här. 1 och 9, 10, 1, 11. 1 här och 1 här. Och 1 och 4, 5 och 5 blir 10. 1099 minus 1015. Minus 9 minus 4 minus 5, 4. 9 minus 1, 8. Så de som sa att det spelade inte roll, de är 84 stycken. 84 personer. Nu vet jag. Eftersom 84 plus det här, då blir det 1099. Nu när jag vet hur många de är så kan jag ta 84 och dela med hela 1099. Då får jag svaret. 84 dela med 1099 lika med så här. Och multiplicerar jag. Redan nu vet jag att det här är 8%. 8%. Eller om jag inte vet så flyttar jag på kommatecken 2 steg till höger. Då blir det 8 eller jag multiplicerar med 100 enklast. Då är det 8%. Nu kommer vi till 109. Aina
räknar ut sänkningen i procent så här. Hon har det här. Det finns ett par skor. Det kostade 895 tidigare. Förr betyder tidigare. Innan sänkningen. Men nu kostar de 700. Och om man vill räkna sänkningen eller ökningen eller minskningen, så finns det ett speciellt sätt att räkna. Jag måste först veta hur mycket är sänkningen. Jag vet bara priset tidigare och nu. Men jag vet inte hur mycket sänkningen eller hur mycket är rabatten. Eller hur mycket priset sänktes. Hela tiden när jag behöver sänkning eller ökning, jag måste veta hur mycket sänkning eller ökning. Inte priset för tidigare och nu. Men jag kan själv ta reda på väldigt enkelt. Jag tar 895 minus 700. Så jag vet ökningen eller sänkningen. Spelar inte roll om det är ökning eller sänkning. Hela tiden måste jag ta fram differens. Betyder minus. Skillnaden mellan två pris. 5 minus 0,5. 9 minus 0,9. 8 minus 7, 1. Nu vet jag att sänkningen är 195 kronor. 195 kronor är rabatten. Men de vill inte ha bara sänkning. De vill ha procent också. Ökningen eller sänkningens procent. Hade det stått ökning ska jag jobba på samma sätt. Då säger jag tar sänkningen eller jag tar skillnaden. Det här är jätteviktigt att jag måste vara noga. Jag tar skillnaden och delar med priset från början. Alltid. Dela med priset från början. Inte nya priset. Alltid priset från början. Då tar jag 195 och delar med 895. 195 delar med 895. Och så går jag hit. Lika med 22% sänkningen. 22%. Nu vet jag att sänkningen är 22%. 22%. Den här typen av uppgifter är väldigt viktiga. Och när man vill sänkning eller minskning eller ökning spelar inte roll. Jag måste hela tiden ta förra priset med nya priset och minus varandra. Hela tiden måste jag ta fram skillnaden och sedan skillnaden dela med priset från början. Räknar hon rätt? Nej. 110 Alicia vägde 3840 gram när hon föddes. Efter 3 veckor vägde hon 210 mer. Med hur många procent ökade vikten? Så de vill bara veta ökningen eftersom det står ökade, ökningen, sänkningen. Så det är samma sak. Men här har jag redan ökningen. Jag behöver inte göra någonting. Jag bara tar ökningen och delar med vikten från början. Och så vet jag hur många procent.
och sen avrundar till tiondel. Jätteviktigt. Det här måste jag veta vad det betyder. Så jag tar 210. Så 210 delar med 3000. 210 delar med 3840. Då får jag det här svaret. Betyder det är 5,5%. Uppgift 111. Priset på en jacka sänks från 998 till 698 kronor. Med hur många procent sänks? Igen vill de sänkningen i priset i procent. Så de hela tiden vill ha ökning eller sänkning, ökning eller sänkning. Men sättet är samma. Så jag tar första priset minus nya priset. 998 minus 698. Minus, eftersom hela tiden det är skillnad i pris. Om det är ökning eller om det är sänkning. Alltid måste jag göra så. Differensen minus 003. 300 är sänkningen. Sedan tar jag 300. Alltid dela med priset från början. 998. Och går till miniräknaren. Då blir det 0,301 och sen gånger 100 alltid. Då blir det 30,1%. 30,1%. Jag ska se vad de har avrundat till hela. Uppgift 112. På sommaren suger en ek upp ungefär 400 liter vatten. Betyder ek är träd. Hur mycket vatten behöver de? Behöver trädet? 400 liter varje dygn. Betyder 24 timmar. När det är sommar. Men när det är vinter så behöver de bara 10 liter. Nu är frågan hur många procent mindre. Igen. Mindre eller mer eller sänkning eller ökning. Hela tiden är samma sak. Och det är procent. Så sättet att räkna är precis samma. Eftersom här är inte pris. Här är liter först. Och sen sedan. Jag tar skillnaden mellan 400 och mellan 10. 0, 9, 3. Så skillnaden är 390 och sen tar jag 390 delar jag med 400 som om jag tar 39 delar med 40. 39 delar med 40 lika med 0,975 och kommatecken går till höger med 2 steg. Då blir det 97,5%. Men jag ska se vad de vill av mig. Svara i hela procent betyder jag går och se hela betyder 98%. När jag multiplicerar med 100 då blir det 97. Men hela då blir det 98%. 98%. Ha det så bra.